GPS-antenn som används för att ta reda på vart vi är i världen. Inuti har vi då själva GPS-modulen här. Ett batteri för att driva den. Och en liten inkortsdator, Raspberry Pi, här i botten som vi gör beräkningarna. Och en 4G-dongel så vi kan få internet. När den här sitter på drönaren kommer den snappa upp wifi-signaler och ta ut en GPS-position och skicka då wifi-signalerna tillsammans med signalstyrkan till vår databas. And the Wi-Fi said this one, right? And your mobile network said this one. Yeah. So that's really good, I think.